Glimt Sport presenteras i samarbete med Rohums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Lördagen den 4 juni var det SM-kval i Karlstad på Kalvholmens motorstadion till finalen i Speedway. Glimt Sport stannade till en stund och pratade med några av förarna. Vad säger du om tävlingen sån här lång? Lite upp och ner tycker jag. Jag började väl hyfsat med hyfsad fart, vann ett hit och sen hamnade jag lite på mellis i mitt sista hit. Men vi fortsätter jobba och ta med oss alla poäng vi kan. Folk har fått sätta på SVT här och kan följa lite grann hur din karriär har varit och så. Vart är du i karriären nu? Jag är bara i början av karriären om jag får säga sanningen. Jag har ju mycket, väldigt mycket att jobba på och jag har stora och höga förväntningar på mig själv. Så att förhoppningsvis så tar vi steg för steg och så ser vi vart det slutar. Målet att komma i GP eller målet att ta en plats som hitledare i elitserien eller? Självklart är alltid målet GP. Det är väl nästan målet för alla. Men det gäller att hitta en stabilitet i sig själv och liksom hitta en stabil ställning där man sätter sig och alltid presterar helt enkelt. Vad ser de banan ut då? Banan är fin. Jag har inte varit här på 7-8 år så att, men jag tycker den ser bra ut. SM-kval idag, vad säger du? Ja, det är jättekul att vara i Karlstad på Kalvholmen och köra ett SM-kval. Det var väldigt många år sedan. Väldigt många år sedan jag var här senast och ja, det var nostalgi att komma in här på banan idag. Jag tycker att ja, vi har haft en krasch här då, ganska nyligen som tyvärr var allvarlig. Men förutom det så är det ju helt fantastiskt att kunna vara i Karlstad hemmaplan om jag så ska säga då, som är nyinflyttad relativt i alla fall till Karlstad. Oerhört kul. Körningar i Polen, körningar i Hagfors, vad säger du om starten på säsongen? Vi testar mycket. Vi har inte fått det att funka 100%. Vi har inte fått det att stämma riktigt ordentligt. Men vi hade ett par, tre fina matcher i början av säsongen. Och om vi inte lyckas med någonting riktigt bra snart så får vi väl återgå till de inställningarna. Men det börjar bli varmare och varmare. Den nu ska vara som bäst när det blir om tävlingarna med mycket publik. Men det är mycket så faktiskt. Det är väldigt sant och det är... Jag har väldigt viktigt kval på måndag i Debrecen, ett VM-kval, så jag är oerhört tacksam över att kvalet är så nära mitt hem här, alltså SM-kvalet då, så att säga. Då har vi ytterligare några chanser att testa inställningar på. Du har ju kört GP förut, det är ju några år sedan, men kan det finnas en, tänker du på att du kan kvalificera dig eller? Ja, det är det vi jobbar åt, det är det huvudmålet vi har och allting fram tills idag har ju handlat om just det kvalet och ja, nu är det 2 dagar kvar. Glimt Sport presenteras i samarbete med Rohums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.